här i Malmö och vi ska hem till en person som både är en kändis makeupartist, drag queen, och ni känner absolut igen honom om jag säger Unadai. Så häng med oss nu på ett fullspäckat avsnitt hemma hos Robin Werner aka Elektra. Knackar på. Och vi ser hur många djur som möter oss. Man kanske hade kunnat ringa på. Jag hör redan det skäller. Hallå! Nej men hej! Oj vad mysigt att få vara här. Välkommen till Skåne! Men alltså tack! Här på den härliga... Ja, välkommen in. Nej men hej! Amen! Det här är ju ett zoo här, man är liksom tre hundar och två aber. Jag tänker att jag vill ha en liten hundtur. Det ser du för. Här är då, välkommen till Villa Werner. Här är då ett 120 år gammal lanthandel. Här bodde man då i den här delen där det var lite högre i tak och lite så. Och sen i den delen så är det lite lägre och där var själva butiken. Men gud, och det ser nästan fortfarande ut som en butik. Du har hållit kvar det här. Men vi, alltså vi fick ju ta över ganska mycket möbler och inredning och så som var från, från lanthandeln. Så tyckte vi att det ska vi syn och slänga. Syn och slänga. Där ser det ju ut som att det är en kassa. Ja, typ en exponeringsdisk eller sådär som jag inser är väldigt dammig på insidan. Och så har du lagt, är det lite vin och lite grejer? Lite vin. Vad är det ni har där, en kyl? Ja, nej det är bara exponering, vi har liksom, ja, förråd. Okej, och vad har vi mer här? Oj, vad mysigt med kakelugn. Ja, precis. En rörstrand. Ja. Och sen så har vi sovrummet. De här har stått här, de ser så nya ut. Nej, ja, de har stått faktiskt. Och hur länge hade ni bott här nu? Vi har bott här typ 5 år. Ja, just det. Så från mitt i city i stan och så ut på landet. Men, och då är det omgjort sen, alltså ni tog över det då? Men vi har försökt att renovera varsamt liksom. Vi gillar ju att det knarrar lite och att det är liksom sådär. Här. Lite rörigt, men det får lov att. Så detta är mina boy clothes. Sen har jag en större Elektra där uppe. Ni liksom separerar era garderober. Ja, det känns som. Men är det här bara din? Nej, det är min och min mans. Ja, så ni delar lite. Ja. Och sen så är det ert stora badrum här. Det är stora badrum, ja. Vi har två mindre badrum till, eller toalett och badrum. Ja. Men här är det. Oj, vad fint. Det är badrummet som. Här ska vi djupdyka lite sen. Mm. Men det här är inte Elektras badrum då? Nej, det är det inte. Nej. Utan det har inget badrum, men ett smått bord. Den här inredningsdetaljen är speciell. Verkligen, den har hjul. Ja, den så den drar du runt här. Och den har skålar och lite babyleksaker. Men är de alltid där uppe eller? Nej, de är här nere ibland. Där har den här fruktansvärda möblen. Men som jag tyckte var ett jättebra köp att köpa i Köpenhamn. Ja. Den kom så här. Ja, eller två delar, man kunde dela upp den. Ja. Och det går liksom inte att gömma någonstans. Nej, den är bara så den är så gräslig. Men de gillar den och det är, väldigt, det är lite som ett barn, du vet när man får barn som blir hela hemmet helt plötsligt. Ja, då är det ju sånt här som exakt. De har överallt. När vi har barnfamiljer här så går alltid liksom de och flyttar grejer och sådär. De liksom flyttar in grejer och fäller upp. Men hallå. Så att det här är liksom min så här det är din lilla barngrej. Men det får vara och den tycker de är mysig att hålla på med. Tycker den är kul att klättra runt på. Hur gillar liksom hundarna då? Nej men de har respekt för fåglarna. Fåglarna tycker det är kul att jaga hundarna. Gärna på golvet, de går som små pingviner och jagar. Så hundarna är så här, de har fåglarna kommer ner så ser man dem. Jag älskar det. Fåglarna är lite så bitsk mot dem. Ja, de kan vara lite. Inte aggressivt, men mer så här retsamt. Liksom. Ja, fasen vad roligt. Det är ett eget litet zoo. Vad har du här? Du, det här är min farmors pillerasksamling. Va? Hon gick bort för 2 år sedan. Ja. Och har samlat sen hon var, sen min pappa var typ ett litet barn. Så han köpte den första pillerasken till henne som är där. Den, min grannsten. Oj, när han var typ såhär, spara veckopengar typ när han var 8 år. Och hon hade sett den i skyltfönstret så tyckte han var fin. Och sen så när farmor var på dödsbädden så köpte vi den här till henne. Och hon tittade på den så han var åh så tjusig. Och sen så bara någon dag efter så somnade hon in. Nej, och det här var alla hennes. Och då skrev hon att den här ska Robin ha. Och jag bara, ja.
Den är jättegullig, ja. Jättefin. Men, ja, jag men du faktiskt är fin lite... som har kvar det så här. Ja, det tycker jag att det passar. Du stoppar ner i någon låda liksom. Nej, men det är lite roligt och det blir lite snackigt. Vi tycker om att ha lite såhär... Ja, men tar du någonsin så... mer än någon och har någon liten tablett? Nej, men tablett. Jag funderar på det. Men det är ju verkligen varierad storlek. Vissa får man inte plats mycket med. Nej, det är roligt att vi hittade så här lite subril i olika jassar. I nästan alla så har man skrivit... Var det kommer ifrån. Nej. Jag kan knappt läsa. Vänta. Köpt själv i Markaryd. Står det på den. Och så typ om hon har fått grejer. Ja, och så. Ja precis. Här. Fika Robin från Grekland. Ja. Och så vidare. Mm. Så du har också köpt några till henne? Ja men det har jag. Det är nu ganska många med mitt namn i. Du, jag älskar att det är så personligt hem. Ja, det är så jäkla fint. Vart köper du allt? På loppis eller? Mycket loppis. Lite hey. Antik. Hej. Där Jenny, min man. Härligt. Hej. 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 Emily. Johnny. Trevligt. Trevligt. Hej. Du är ny i Malmö innan. Ja. Okej. Okay. Vi är 10 år tillsammans i en jättefin lägenhet mitt i city liksom. Och så kände liksom att nej men vi vill liksom ha kontrasten till jobbet och hobby och allt vad vi gör. Mm. Så vi letade mycket utanför liksom och egentligen var, hittade vi det här, det var alldeles för dyrt. Och sen så var jag på att vi skulle gå och titta för det har varit jättelänge. Så jag var såhär, nej men det är kanske för mycket att göra så att folk är såhär rädda. Men vi kan typ bo så liksom. Mm. Och han bara, nej men det kan vi inte. Och det är för dyrt liksom, det måste vara, jag är lite mer såhär drömmar och han är mer såhär praktiskt liksom. Så åkte vi hit och tittade och så kom vi in den vägen och det var lite såhär 70-talsmuggigt såhär mycket liksom. Alltså ganska mörkt och så det här köket var täckt av träpanel och så. Och han bara tittat på mig, vad har jag detta? Och sen kom vi in i det rummet, när man såg kakelugnar och sånt. Jag bara, du bara, titta! Här, ska vi gå? Så att jag blev så kär direkt. Och liksom en jättelummig trädgård och liksom, men så mycket vrår och sånt. Men tycker jag är så kul. Alltså publiken som står där. Ja, men titta. Ja, det är lite jobbigt när det kommer folk. Ja, det är det. Och nu fick ni uppmärksamhet också. Men hur länge har ni varit tillsammans? I 20 år, ja. 20? Men va? Hur gammal är du? 12. Nej, ska jag. Alltså, verkligen. Jag är 36. Så sen du var 16? 17. Jag fyllde 37 år. Så, vad sjukt. Och då du gick på gymnasiet? Men ni jobbar tillsammans också då? Ja, det gör vi. Johnny är ju för att vi är Electra Management. Okej. Okay. Så allt liksom... Allt som har med elektro att göra, antingen tillbaka, och också det kreativa. Mm. Han är ju en musik, alltså riktig musikgalning liksom. Ja. Så det är han som med och skapar det hela under dig tillsammans med mig. Syn och slänga ju. Jag förstår inte vad hon menar, men jag älskar det. Unna dig. Och även nu det jag ska tävla med i Mello, ja. Han har också varit med och proddat och skrivit. Så gud, det ska bli så spännande att se dig i Mello. Är inte det en stor dröm? Nej. Va? Nej, men jag har aldrig drömt om mig med. Jag kan inte ens sjunga. Ja, kan jag tänka mig att du ändå så en barndomsdröm och liksom kolla på Mello med bror. Ja, jo, men det är klart att jag kollade på Mello och det var så här. Det gjorde man liksom och det var jättekul och festligt och så. Men att vara med har jag nu aldrig, för jag har alltid tänkt liksom att där är jag artister som kan sjunga, riktiga artister liksom. Och sen har jag hoppat med dragshow i också typ 18 år nu liksom. Ja, det är så länge. Och har tyckt liksom att det är liksom mitt artisteri och det är jättekul och det kan man liksom man kanske inte kan komma jättelångt med det, men man kan säkert ändå liksom, jag har alltid sett upp till Christer Linda och After Dark. Jag var med i en sväng där också och turnerade med After Dark, vilket var väldigt roligt. Men då har man alltid tänkt, det finns liksom inte plats för fler så folkliga drag showartister liksom, så att det är så, men sen så... Och sen var du då med i Drag Race, det var då det riktigt slog igenom ju. Där jag fick göra liksom... Det som är min drag, lite tokigt, lite dumt, väldigt skånskt, väldigt liksom... Väldigt kul. Lättsamt sådär. Och så gick det hem och det är ju på den vägen det har lett till Mello. Och nu är det ju så här, wow, det är ju typ det största giget man kan göra i Sverige. 100%. Efter det är man ju, då har man inget mer. Nej. Är du nervös inför... Jag har inte varit det. Jag kan säga, det här är bara ett kul gig. Mm. Och jag är så, i min karaktär Elektra så är det så mycket karaktär i det. Det är inte jag. Det är lite när jag får på mig Elektra så är det så här, hallå, ja. Ska vi ta en drink, en arg koffe? Alltså, jag älskar Elektra. Det är så lättsamt. Elektra är en stor del av mig egentligen. Det här ganska lugna, ganska obrydda liksom. Mm. Men jag är ju, jag märker, jag är ju ganska blyg som Robin.
jämförsvis med Elektra. För jag hade aldrig kunnat stå på Mello och göra mitt nummer som Robin. För att det är bara sån grej, hur ska man stå liksom och se liksom avklart ut. Men som Elektra så är det direkt bara, hallå, jag kommer här med dig. Alltså det blev väldigt... Du jobbar fortfarande kvar då på ditt vanliga jobb. Mm. Ja. Det är kanske inte alla som vet vad du jobbar med annars. Nej. Jag jobbar ju med smink, utbildning och PR. Det är jättestort, fint och bra företag. Och så länge jag kan så vill jag ju kombinera artisteriet och jobbet. Ja. Jag har gått ner i tid, liksom har hittat en lösning så att det går att göra båda delarna. Så vi får se. Jag hoppas jag kan Men i det jobbet när du utbildar och så, reser du runt mycket i det eller mestadels i Malmö? Mestadels i Malmö, men en hel del resor. Vilket du måste ju ha förändrats så mycket sen då Drag Race och du blev liksom Elektra. Jag tänker när du kommer ut och är helt plötsligt en kändis som kommer. Ja, men det är kul. Det är många som känner är folk igen dig när du inte är Elektra? Ja, det har alltid varit, vi har alltid skojat om det, för här i Malmö så har vi har haft liksom välbesökta tjejer här i stan. Och sen har vi kanske gått och fika på stan och så brukar vi alltid skoja, gud det är så skönt för att det är aldrig någon som känner igen oss för vi är så utspökade liksom. Men nu är man inte det längre. Nej. För nu är ju liksom, nu har de sett mig på kanske TikTok och sen så har de kanske sett programmet eller kollat upp vem jag är. Och jag tycker det är ganska kul att visa kontrasterna på mina sociala medier. Ja. Alltså här är jag som Robin och sen Elektra är liksom något helt annat. Mm. Det är många som vill gå fram och ta selfies och vill att man ska spela in som en snutta för deras kompisar och så. Och det är så gulligt för det är allt från kvinnor 50 plus till kids liksom. Mm. Så du har sett dig på TikTok och allting. Alltså jag älskar ju dina TikToks när du, fåglarna är med. Alltså det är så roligt. Och de är liksom överallt och tar dina grejer. Och... Men det här sminkintresset då, det måste du ha haft jättelänge. Eftersom att du... Hur länge sedan är du började där du jobbar idag? Det är också typ 5 år. 5 år sedan. När jag började jobba med makeup så började jag som ett drag och hitta liksom hela... Just det. Liksom tjusningen. Hur gammal var du när du började upptäcka liksom drag-delen? Nej men för det första så tog mussan med mig till After Dark när jag var typ 11 när de var här med sin turné och blev liksom alltså blown away och vet jag fick programbladet eller köpte det och så var det liksom massa bilder på Christer och så och så visade jag för alla mina kompisar och jag bara tycker du hon är snygg och de bara ja så bara jag är en kille. Alltså typ, det var så häftigt liksom att kunna så. Och sen så, när man blev liksom äldre tonåring och precis innan jag träffade Johnny så kom ju hela La Dolce Vita. För jag vill leva La Dolce Vita. På Melodifestivalen och då bara, liksom. Och då blev ju det liksom idolen. Så. Även om man liksom var, då var jag ändå 16 år liksom. Jag tyckte ändå att det var bara så nice och kul och häftigt. Ja, och sen så när jag träffade Johnny så, utan att jag visste faktiskt, så rotade han fram liksom... Bara så, han är bara så chill. Han bara, ja så jag har en karaktär också som jag brukar uppträda med. Jag bara, okej, va? Ja så jag sysslar med dragshow. Jag bara, okej, alltså var har du perukorna och smink? Alltså så, det är så här, jag vill bara veta liksom. Mm. Och så visade han de frågorna han hade och var så här. Han är väldigt ointresserad av sånt. Han är väldigt intresserad av teknik och klippa nummer och göra så här coola produktioner. Ja. Men smink och peruk och sånt som jag är väldigt intresserad av. Det var inte hans grej. Ingenting. Nej. Så han hade liksom sin peruk i en påse sådär. Jag bara, oh my god, kan inte jag sätta slingor på den? Och så började jag liksom, fick han bli lite så här Barbie-docka för mig. Ja men verkligen som en filmkaraktär sådär, att det var så långt ifrån Johnny som killen jag dejtade liksom. Mm. Ganska så snabbt så var han bara så här, fan du borde också träffa dig, prylar liksom, drag med. Jag hade bara gjort det, skriker dem lite. De vill ha uppmärksamhet, absolut. Det är fler som vill ha det här. Ja, alltså titta. Ungar. Kolla. Det är verkligen... Vad säger ni? Soet nu som börjar gapa. Pratar de? Ja. Ja, de kan säga saker. De kan säga unna dig och hej och hej Fenix och sådär. Mm. Ja, vi ska få höra sen. Mm. Nej men så Johnny presenterade mig egentligen för det riktiga drag-communityt och hela konstformen på riktigt. Och sen började vi bygga show ihop och sen har vi gjort det sen dess. Och sen så flyttade vi till det här huset och jobbet, karriären. Och då blev jag såhär, nu är jag vuxen. Djurhus och karriär. Såhär, nu har jag liksom mitt lugn. Och sen kom castingen på Drag Race Sverige. Och jag bara, nej,
det orkar jag icke, sa jag direkt. Och Johnny bara, du måste söka. Jag bara, nej, alltså jag talar inte det. Det kommer vara massa unga drag queens med såhär skrikiga och så här galna och sånt. Ja, nej. Det hade varit för 10 år sedan så kanske, gud, det som att jag är 80 år gammal. Jag är bara 36. Men så sökte jag och så kom jag med. Och nu så har liksom livet förändrats lite. Ja. Nu får man leva liksom i en glamorös galavärld. Mm. Samtidigt som man är här hemma och dricker tantkaffe. Ja, men är inte det också det bästa? Vi pratade om det när vi åkte hit. Mm. Att det måste också vara så skönt att man har då hela det där glammet. Mm. Och sen så kommer du hit. Mm. Med djuren och gården och bara kan vara ute och hälsa på grannarna. Ja. Och ha det så mysigt. Verkligen, det är så. Okej, nu vill jag gå vidare i huset. Den entrén vi använder mest. Okay. Nu har vi bytt dörr där och så. Mm. Så nu gick det att komma in smidigt, men gjorde inte innan. Men här vill jag verkligen visa vem det är som bor här. Yeah. Så showgirls på väggarna är väldigt... Så, det är det första man möter. Mm, precis. Mm. Och när vi skulle välja den så var det så här vänner och släktingar som bara, nej, men alltså man kan inte ha en sån här tapet i en hall. Det kan man ha kanske i en klädkammare eller någonting. Vi bara, kan vi visst det? Såklart. Så den hängdes här. Och sen är det ett litet badrum här, eller? Ett litet badrum, ja. Precis. Och den har vi bara så här målat. Det är så här på gammal 70-tal. Ja, men det är också målat. Samma tema lite. Ja, lite. Det lila och... Ja, just det. Ja. Vad är det där? Där är man cave. Och jag tror faktiskt att han sitter i ett möte just nu. Okay. Så vi kanske kan kolla där. Vi får ta den sen. Men det är ett väldigt stort... Där är hans hela. Ja. Men ska vi gå upp? Det kan gå upp, ja. Ja. Det är dags att träffa fåglarna. Nej men hallå! Hej killar! Oj, den är så stor! Hej älskling, kan du säga hej? Alltså, hur länge har du haft dem här? 2,5, snart 3 år. De är ganska, det är ganska två unga killar. Jag bytte inte av mitt finger nu, det är jättegullig. Så släppte jag den lilla bomben för min man då för ett par år sedan. Mm. Nu vill jag förverkliga min barnomsdröm och han bara... Alltså, va? Så han blir jättefockad och påstår att jag aldrig har sagt det, vet jag. Tycker att jag kanske har gjort. Vilket du har gjort innan ni träffades, så att han vet. Exakt, i förbifarten kanske. Mm. För det är ju inte bara att ha dem, tänker jag. Det är absolut inte bara. Nej. Sluta nu. Det är städning varje dag. Ja. Även om det inte syns så städade jag till dem igår kväll. Och då är det liksom att plocka upp allt skit och alla matrester och allting. De behöver bada, de behöver nya grenar att bita på typ en gång i veckan. Aktiveringsledsaker, färskhackad mat i grönsaker, dyrt som fan, fågelmaten, ja. De är dyra drift. De är dyra drift och de tar mycket tid, men de är ju så gulliga. De är så fina. Ja. Men de är så stora, jag tänkte inte att de var så stora. Nej. Jag har nog, har jag sett en papegoja? Du bara är på brevet. Det här är ju en av de största arterna som finns. Ja, nej, men jag vill inte att det är typ, men det gör jätteont. Alltså jag såg en så sjuk grej när jag var i Paris 2 gånger sedan jag var där. Mm. Då var det en kvinna inne på Chanel. Mm. Hade hon en vit stor päls och en vit fågel på axeln som satt med henne och liksom kollade. Älskar. Nej, sen handlade hon typ 3 kassar på Chanel. Mm. Sen tog hon en voj därifrån. Med, alltså fågeln satt på axeln. Hon vojade, alltså runt i Paris. Nej, med den där vita pälsen. Och en vit. Fågeln och sen 3 kassar. Oh my god, från Chanel. Var hon? Jag vill umgås med henne. Ja, det är och jag. Att hon bara klampade in där på Chanel med fågeln. Jag tänker att det kan vara jag typ när jag är 70 år gammal. Tänker jag med. Att jag typ ser att jag bor typ här och sen så har jag ännu fler fåglar. Och sen när folk ringer på oss så bara... Alla och så fröna. Sitter de på dig. Men jag fattar inte hur man skulle kunna ha en fågel utomhus på det så att ugglorna försvinner. Man kan faktiskt. Finns det så tam? Ja, alltså grejen är att de här ville ha flygit fritt i vår trädgård. Oh. Och han kommer tillbaka. Sen var han väldigt ung och när de liksom inte har riktigt lärt sig hela sitt flygmönster så får de mycket luft under vingarna så flyger de högre och högre och högre vilket resulterar ett högt träd och en liten vilde där uppe som inte visste hur han flög ner. Nej. Så han sov där över natten. Alltså han kom inte ner. Det slutade med att han hittade ett sätt att flyga ner liksom från ett träd till en annan och kommer tillbaka och landar på mig och vi går in. Nej. Så att det är, så de är extremt trogna.
och är som plåster, vilket kan vara ganska jobbigt, men det gäller att försöka komma ut. Mm. Kommer de flyga på mig? Kanske. Ja. Vi provar. Oh, okej. Okay. Jag ställer ner den här. Hej killa, ska ni komma ut? Visa lite. Åh, mysigt. Aha, titta. Gud, ser ut som en. Ja, jag vet. Men den är som sandpapper, så den är inte så skön att använda. Nej, du har inte sett något. Ska du komma, Fenix? Ska vi bysa här nere på golvet? Tycker ni är roligt? Fenix. Där, kan du ligga här och bysa. Det är gulligaste jag sett. Som en hund. Ja. Han är som riktigt en gullunge. Är det min gullunge? Så, hej älskling. Kan du också bysa lite? Så. Nu biter vi inte folk i fötterna. Kan du säga unna dig? Unna dig? Ja, unna dig. Kan. Du är en duktig kille. Och du är en duktig kille. Och du är en duktig kille. Ja. Jag missar med pingviner. Va? Inte det? Nej, inte avhänget. Tack och godnatt. Jag har aldrig smycken på här uppe. För det går liksom inte, ni ser. Jag tänkte att de vill ha allt som glimmar där. Ja, de är som jag. Smarta. Kan du sitta där och mysa, så biter vi inte folk i fötterna, Fenix. Tur är jag inte har smycken på mig idag, det känner jag direkt. Ja, du har inte, nej precis, nej. När du ser, han är direkt på mig här. De är som små skator, de också. Ja. Gud, vågar man liksom röra. Ja, men bita inte fötterna om du vill. Sitta där. Ja. Alltså man är inte heller van med så stora fåglar som flyger mot ansiktet liksom. Man är inte jag är inte van vid fåglar överhuvudtaget. Och han tycker det är väldigt roligt att skrämmas. Ja, ja. Ska du sitta där och se med dig? Ja. Mysigt. Ja, vad mysigt. Och här är lilla Fenix, ja. Så här kommer... Tycker du om mig med dig? Han har också lärt sig liksom att med min svärmor så gör hon ett fatsår och hon skriker jättehögt och duckar. Oj, nu bajsar den där. Det är därför jag har plasma. Plasma. Tänk att han kommer ut ur mig, Alin. Nej, jag hade faktiskt varnat dem där det suttit precis under. De bara bajsar lite sådär. Ja, men de har... Eller de vet att de ska bajsa här. Ja, de här, bajsar alltid här. Eller där det är plastmattor. Ja, det förstår de. Ville kan faktiskt bajsa på kommando. Oh, vad du kan säga till? Jag brukar sätta han på en gren och så säger jag bara bajsa. Ser han det? De har så lång... Hej! Oj, du hänger upp och ner. Ja, du fick gunga där lite. Det är riktiga clowner. Liksom. De är riktiga clowner. Men alltså jag förstår att hundarna ändå tänker nu kommer så här, att de är så. Nej, nej, det är jag drar nu. Kan du komma? Du ska ha mina ringar, ja precis. Men ja, och den här näbben, speciellt Fenix näbb, han kan ju knäcka en par annat så. Mm. Så han har ganska jäklar, de... väldigt stark näbb. Brukar de bita dig, alltså bita hårt? Inte så att det blir hål så mycket. Men det kan bli lite rivmärken sådär. Så man får lära sig läsa dem lite. Jag märker ju när de liksom tar i mig för att de vill någonting. Och då är det så här, hallå, hallå. Och det känns ju lite som att man nyps. Men det är ju inte för att det är aggressivt. Men när de liksom hugger efter en, då ska man ju passa fingrarna liksom. Ja. Ja. Nu tar jag dig. Och så lägger vi dig så. Och så lägger vi dig så. Ja, så visigt. Oj, det var inte jag. Det var inte jag. Alltså känn på den här, den bet han liksom precis bara av. Sluta. Nej, ska du ha den? Du kan få ge dem godis, som kan vara jättefint. Gör dem. Ta dem så här jättedippigt liksom. Gud, du har verkligen siktat in det på mig. Jag ser att du vill mig något. Tänk inte tanken. Jag ska hämta det, men varför det? Ja. Nu har jag fått en godis här alltså. Mm. Vad gör jag nu? Kanske nu, du bara visar dem för dem och så kommer de komma. Men det är ju bara en. Du är väldigt hagarna, Emelie kan få fler. Nu är jag. Har Emelie någonting gott kanske? Har hon fika? Jag kallar det för fika. Fik? Åh, du. Oh. Kommer han bli arg nu? Så. Ja, men du tog den fint. Ja, det tar jag ett fint. Tack. Oj, vad snällt du tog den. Och så sitter han så och håller fint. Och så håller han så och äter den. Och är också så här flera omgångar. Ja, det är så här fruktstund. Ja, fruktstund. Så då har vi lite fika här nu på golvet och fruktstund. Och du sitter där och äter. Och de blir så lugna när de tar sin lilla näs. Jag har inga mer nötter tyvärr. Kolla här, Fenny, ska vi lägga den där, titta.
Där. Oj, då kommer pingvinen. Kom då. Kommer han ta båda nu? Antagligen, om inte Fenix hinner före. Duktig Fenix. Vänd dig om, eller? Vi dansar nu, Ville. Han älskar så här dansa till när man... Till en låt, eller? Ja, men mer så, mitt fåniga. Är det gott, Fenix? Kan inte de här snälla vara med på mellan? Hej, Fenix. Kan du säga något mer? Han kan säga hej kula, jag kallar han för Ville Pille Kula, ja. Så han säger ibland hej kula. Men han har inte riktigt samma vokabulär som Fenix. Fenix är liksom lite mer pratig i sin art liksom. Ja, men så gör man väl inte. Ska vi åka hissen? Näbben är ju deras starkaste, det är som deras armar. Så att man kan liksom. Men det här är verkligen dina små barn, det märker man ju. Ja. Vi börjar kika. Ja, då ska jag ta in i odjuren okay. Först bara. Annars kommer de att äta upp allt. Annars kommer de. Killa, ska vi gå in och mysa i buren? Mysa. Fenix, kom då. Det är cashewnötter, det är mycket bättre än valnötter. Så, har du att göra här. Jättetrevligt. Och Emily, kan inte du ta en sån mjölkkartong som är bakom dig där nere? För de älskar typ att... Typ en sån? Ja. Titta Fenix, är det en sån till dig? Så lägger jag lite nötter i den. Alltså nu ska han vara så svårflock. Han ska vara lite svår att sitta där och äta nöt. Ja, är det lite svår? Kom Fenix. Ja, kom då. Titta. Ja, kom. Titta vad vi har. Ska du ha den här inne? Vad kommer han att göra nu med den där? Plocka upp den och bita sönder den och hitta nötterna. Lite aktiverings... Nu har han tagit den. Ja. Och jag har redan öppnat den. Låt oss. Okej, först är det smink så här. Ja. Och det är belamat med produkter. Här finns det. Här finns det. Vi har liksom så här en låda som bara är glitter. Oh, jäklar. Och liksom en låda som bara är lösögonfransar, en som bara är lösnaglar och så vidare. Hur lång tid tar det att bli elektrad? Typ 2 timmar. Ja. Vill jag gärna ha. Ja. Och då är det ju, det är peruk och det är full face. Mm. Använder mycket då lite mer de här feta teatersminken. Ja. Ja. Alltså min go to är ju liksom Supracolor eller de här liksom. Ja. Det är bas sminken. Just det. Hur liksom tvättar man bort det här sen? Jag har faktiskt vanlig fet rengöring, balm eller... Ja. Eller typ olja. Mm. Tycker jag funkar. Alltså förr i tiden så använde vi ju typ såhär diskmedel. Att det löste upp bra. Ja. Mm. Sen så började vi med kokosfett för det var också billigt. Mm. Men nu har jag fattat att liksom huden, det är liksom precious. Så jag har faktiskt bra... Hur mår huden? Alltså jag tänker om man då gör drag under en lång tid. Mm. Och kanske varje dag eller så. Då måste det ju bli väldigt utsatt. Mm. När man gör stora produktioner och showar 4 dagar i veckan, 4 kvällar på raken kanske, då märker man liksom så. Och då gäller det bara, jag bara så här boostar på massa fuktmask och såhär liksom nattmaskor och sånt där. Och sen bara noga med rengöringen. Liksom. Men är det noggrann att tvätta av det då på kvällen när man går och lägger det som elektra? Jag har aldrig gjort det. Du har aldrig gjort nej. Det? Nej, men det är som att gå och lägga sig med att tänka att du går på maskerad och ska ha en mask på. Alltså så känns det. Är liksom en sån, det är liksom en mask. Ja. Det mår se liksom glammigt ut, men det är liksom en tjock kaka. Liksom. Så att, och långa fransar och liksom glitter. Och, alltså, som ska, alltså. Men nu när det är mello det då, hur mycket kommer det, är det mycket grejer runt det så att det är många kvällar eller är det? Det blir ju det. För det är olika gener. Ja, och jag åker liksom upp redan, det är lördagen i tävlingen och jag är där redan på tisdagen. Så att det är ganska mycket och de vill ju i kostymrep och så måste man kanske inte ha smink, men det är ingen kul att stå där med klänning utan smink. Alltså det blir ju lite... Men gör konstigt. Du alltid ditt smink och så själv? Ja. Aldrig någon makeup-artist som gör det här? Nej.
Det måste också vara sjukt svårt för någon att göra det. Faktiskt. Och där är, ja, men så, vill påstå att det är få liksom, make-up-artister som jag vet som kan göra drag-make-up som inte sysslar med drag själv. Mm. Och kan man göra en bra drag-make-up så tycker jag personligen att man blir... Alltså då kan man använda så mycket av de teknikerna till övriga jobb. Så är man duktig på att göra drag så vill jag påstå att man blir en duktig make-up-artist överlag. Men vad skulle du säga är liksom grejen med dragsmink? Vad är det svåra i det? Liksom vad är nycklarna i att... hitta balansen. Mm. För man tänker rätt såhär, åh drag, på med långa fransar och mycket glitter. Men har jag bara långa fransar och mycket glitter så då blir det liksom en clown. Ja. Alltså det blir inte... Mm. Så att och våga liksom bygga upp och trust the process. Mm. Jag har varit mycket ute på sminkskolor och så innan jag jobbade med lite mer teatervarumärke och liksom gästade och gjorde just drag makeup eller karaktärsmakeup. Där man märker ofta att eleverna blir så här, men åh nej, det blir inte fint, jag vill bara lägga på långa fransar nu liksom. Mm. Och det är liksom big no, det måste liksom få ta sin tid. Bara täcka ögonbrynen, alltså får man inte till det bra, då är det ingen kul att lägga en sån här flawless liksom cut crease makeup, för att då blir det helt grötigt och fult. Mm. Så att jag täcker ju alltid över och får en sån här riktigt blank canvas så att det går att tona. Så renrakar? Renrakar på båda håll, liksom sådär. Inte så skönt alltid. Nej. Och sen så liksom preppar huden ordentligt och sen så riktigt teatermakeup och color correcting liksom orange under och så. Och försöker först få till liksom en helt blank canvas. Och sen så börjar jag liksom bygga upp med skuggor och ljus och sådär. Och då för att bygga liksom typ en ny ansiktsform. Använda min egen och göra den så feminin och så liksom stereotypisk som möjligt. Liksom det är, man har ju lite så här tänk en bratsdocka blandat med en Barbie-docka. Man vill liksom ha det här stora ögon och fylliga läppar och mycket kinben och sådär. Med bara hjälp av smink. Men när du är Robin som idag, vad gör du då? Då är det mycket lightare. Mm. Då är det inte krullan, superkolla. Då är det inte super sminket på, nej. Nej, men då men sminkar du dig lite alltid, eller? Men det, nej, inte alltid. Nej. Inte hemma och sådär, hemma på liksom här på landet. Och så skönt att vara så. Noga med hudvårdsrutinen. Hittat intresset för det den senaste... ska säga 7 åren liksom. Och väldigt noga med det. Och sminket, absolut, gå ut på stan och så alltid någonting. Om det så är en färgad dagkräm och concealer eller som idag, foundation, lite concealer, puder och så. Ja, men behandlingar, går det mycket att göra ansiktsbehandlingar eller något sånt? Nej, lite botox. Ja, fillers? Nej. Aldrig, jo jag har testat en gång, lite grann kindbenen, men ja. Nej, jag har inte riktigt fastnat för det. Så. Nej men vad gör du här? Nej men! Lilla Melo. Ja men överallt! Vart köper man såna här peruker och liksom... Ja. Det här är då inte äkta hår, eller är det äkta jag hår? Har några äkta hår. Kommer ha en del äkta hår, eller bara ha äkta hår på Mello till exempel. Uh-huh. Men de flesta som är mycket friserade är syntet. Wow. Alltså hur ska... Sitter du här själv då och skapar det här? Nej, jag... Alltså de som är liksom riktigt sådär... som skapade på detta, det har jag inte gjort själv. Nej. Så det har jag beställt av peruk-frisörer, eller vad man kallar. Hur mycket håller du på andra med hår och smink och så? Inte hår, men nej. Smink. Mest när via mitt jobb, som om det är kampanjer som ska fotograferas eller utbildningar och så, så har jag... Men du gör inte typ privata bröllop eller så? Nej, jag har lagt det helt åt sidan. Jag har gjort det i många år liksom, men känner att det... Ja. Jobbar så mycket så blir det ofta så att det blir helger och sånt när folk vill bli sminkade och så. Så att nej, utan i jobbet jag älskar att ha en modell och stå och sminka och förklara för folk. Det är en stor passion liksom. Det är en sån liten teaser som man... jag har en outfit som har exakt samma... Jag hade på G-galan ut. Wow. Så sånt kan jag liksom göra. Du vann priser ju. Ja. Vad var det du vann? Årets låt? Årets låt, årets drag. Årets drag. Och sen vann Drag Race årets TV. Så det var typ 2,5 priser. Jag fick storslammen på galan. Sjukt. Vart har de här priserna? Är de redan nere i Johnny's Man Cave? Är de? Ja, de står där. Du ska ändå ta över. Det här är äkta. Är det? Den håller på att försöka fixa till... Ska den här vara med i? Ja, men den ska jag ha lite så på pressträff och sådär. Gud.
Mm. Alltså det här rummet. Är det här ett djur? Precis, ett får. Alltså, och ett till får här ja. Under. Okej, okay, vi går vidare. Men gud, alltså det tar aldrig slut. Nej. Så här är typ. Vad är det här? Är det en green screen? Ja. Okej. Okay. Vad brukar du då för bakgrunden? Ja. Vasan? Ja, alltså vill man vara i New York en dag så kan man ju... Så kan man ha det, man kan göra vad man vill. Precis. Men gud, kan du lägga in en green screen här nu? Kan jag vara någon som verkar? Ah, kan du göra det? Ja. Kan jag vara någon annanstans nu? Inrikt så. Så? Så. Så. Där, ja, nu. Och... Är jag någon annanstans? Vadå, den behöver bara vara grön och så kan man vara någon annanstans. Det är galet. Nej, men det här är ju också lite Johnnys liksom. Han älskar ju... teknik och fix och tricks och liksom, om vi ska göra en liten musikvideo så kan det vara rätt kul att bara så här, klippa in här och så kanske man står någonstans. Men producerar ni sånt själv? Mm. Men gud, ni är verkligen en dream team. Ja, men det, vi kompletterar varandra väldigt bra, gör vi. Okej, okay, vad gör man mer här? Nej, men här är vi inte ibland. Det du kan här ju är... verkligen inte flytta till Stockholm, nej. Jag ser det direkt. Nej, nej. Alltså, du... Men det är ju också så här, vi har ju så otroligt, det är bort från, här dansar vi också. Aha. Mm, så här repar vi. Du repar här. Ja. Kolla här. Så här spegeln. Har du repat här nu för ja. Mello? Ja. Ska du dansa lite då? Lite grann. Är det så? Ja, fast jag kan men inte. Nej, men jag är ganska så. Nej, men så här, först, alltså koreografin är så jävla snygg. Det är ju, ja, och liksom, och den är så cool och så här. Men jag är ju inte liksom Britney eller så. Och jag har sagt att jag kan liksom inte hålla på för mycket. Nej. För då blir det liksom, då tappar jag hela ja. Elektra. Mm. För Elektra är så. Nej, Elektra är inte riktigt, exakt. Hon är nej. Inte en sån dansare. Men sen så här plötsligt så kanske, Elektra kommer med någon sådär. Och liksom går det. Snyggt i sina klackar och en snygg vänd och hairflip och så. För då blir det såhär, men gud, har Elektra helt plötsligt blivit 10 år yngre? Hur gammal är Elektra? Jag vet. Alltså i karaktären så är hon egentligen 50 plus. Men jag vill ju se ut som en liksom Barbie doll 25 plus. Mm. Det är det jag älskar den liksom. Och då går hon in lite i den yngre karaktären och tar sig en liten dans. Precis. Mm. För det här är faktiskt Unna dig i all, alltså den är ju rolig och kul och så. Men Bunny Mai, det är mer en banger liksom. Okay. Alltså det är någonting som vi kan dansa till i sommar. Sluta! Alltså den är så bra. Va? Men gud vad jag längtar. Men hur var det, för Unna dig blev ju verkligen, det var ju över hela TikTok och alla använde det här ljudet och det gick ju verkligen så snabbt med den. Hur var det? Knäppt. Från att vara en vanlig kille liksom till att bara... Woo! Ja, nej, det var... Jag tror att jag är glad att jag ändå är grundad, att jag har, liksom, har jobbat länge och sådär. Att jag blev liksom hysterisk. Åh, vad ska jag göra detta nu liksom? Utan jag har sagt, det är jätteroligt. Vad ska vi äta till middag? Nej, lite så. Det är väldigt liksom, ödmjukt, tacksam och glad för att det liksom... togs med storm så. Nej, det bara var känns bara... en vanlig dag i livet. Ja, nej men det är jättehäftigt. och så, och jättekul. Och det jag tycker är häftigast och roligast är att dels får jag handskrivna kort från Berit 85. Mm. Jag har sett dig i TV och det var så trevligt och du verkar vara en trevlig kille. Och sen så ut här på landet och en epatraktor stannar. Liksom, du, Unna dig, vi älskar dig. 15 liksom, åriga killar. Man bara, och de var man ju rädd för när man var själv 15 år. Då tyckte man liksom att, så det, och det, att de säger det till en drag queen. Mm. Men det visar också väldigt mycket hur vi går framåt. Absolut, alltså, precis. För väldigt många år sedan hade det kanske inte varit så. Ja, nej, det kanske inte hade varit så. Och hoppas att det är på den vägen. För det, på annat sätt så går det ju långt bakåt liksom. Alltså här gör det flera länder så hade det jag gör. Varit liksom fängelsestraffat. Helt sjukt. Och att liksom vissa håller med om de reglerna även här i Sverige. Mm. Så att med Mello så har jag klart tänkt tanken liksom att det kommer säkert komma någon rötägg som tycker att det här är liksom någon konstig propaganda eller så. Mm. Men jag vill med mitt nummer också bara påminna om den underhållningsformen har vi haft i Sverige sedan jag var 11 år gammal. Alltså sen innan jag föddes. Sen Johnny som är äldre när han föddes. Alltså sen 70-talet så visade SVT After Dark på TV med dragshow. Klassisk dragshow. Och det är precis det jag ska göra TV nu. Mm. Och folk verkar ha glömt det ibland. Liksom såhär att jag bara sagt men vadå? Lado och Chivita liksom. Var det också farligt? Är det farligt för barn? Eller vad? Gud, är det de påstår? Ja.
Men gud, titta inte nu bara. Nej, precis. Ja. Så det är galenskap. Det är galenskap. Mm. Vad har vi här inne? Alltså, du börjar med nu. Här finns ett lås på den här sidan. Liksom. Det är för att den här dörren öppnar sig själv. Spökar det? Ja, det är 120 år gammalt hus. Men känner du av att det är? Alltså, många är några gamla själar här? Här kan det ju vara en och annan. Jag känner inte jättemycket, men när vi flyttade hit så var det mycket knarrigt och många dörrar och mycket som hände. Man kanske lånar de här grejerna och liksom... Här är Elektras garderob. Här är Elektras garderob. Och här är liksom så här lite rekvisita förråd till vår show. Och mycket av de kostymerna som jag har använt liksom nu det senaste året. Och sen så showgrejer och sånt. Stampa upp fyrkan. Har Elektra haft på sig? Nej, det är Babushkas. Okej, såklart. Ja. Elektra skulle aldrig. Nej. Never. Nej. Här är den som är till den där lilla teasern. Som är den där lilla hatten. Ja, här har, det var en sån här hon hade. Det är farmors. Det var en sån här hon hade, hon med fågeln. Med den vita. Jag kan tänka det kommer ju vara du sen. Jag ska ha det. Ja. Mm, så här har vi. Ja, men det, det krävs ju väskor när man ska packa med sig det här. Precis. Det blir ganska mycket. Mm. Och skrimmande och när du ska vissa flyga. Grejer blir inget bra heller att trycka ner. Liksom. Så det är alltid en... Går du med det här på liksom? Jag trodde det var en nagel. Nej men gud. Bara släppt. De där lösnaglarna, de är all over. Hitta lite vilka är liksom dina favoritlösnaglar? Sätter man fast dem så de verkligen sitter eller har man sådana som är lite lättare att ta? Jag gjorde alltid det förut med lim liksom och var väldigt manisk och sådär. Men nu har jag testat sådana här dubbelhäftande fjäskuddar på senaste. Jag tycker faktiskt att det funkar, det i alla det. Fall för ett gig. Sen när de mäller sådär, om man var säker då kanske det blev... Att det inte flyger en nagel i. Nej, precis. Så tråkigt. Oj, alltså hon, två naglar. Nej, så att får jag nog... har då. Ja, då får du göra riktigt. Ja. Wow. Vi har en till rum här. Nej men. Men det är fina kläder här inne. Det är inte vad är det här då? Färgen till där? Jo, nej, det är fel att titta. Det är ett jättegammalt badrum. Nej men sluta. Så in liksom längst in i huset kan man också hitta ett badrum. Ja, och vet du vad? Mm. Här bodde en ensam gammal dam. I det här huset. Ja. I hela huset. Hennes sovrum var här inne. För att det här var det enda badrummet som funkade. Så hon bodde här inne. På här vinden, och sen var det... Liksom. Och sen allt annat. Alltså allt annat. Dog hon här. Det kan ju vara så hon bor kvar. Hon kanske bor kvar. Hon kanske bor kvar. Där är hon nästan. Hon har ganska mycket. Hon var ju där också. Hon står ju där. Yeah. Fy vad vagligt. Man har ställt en docka där. Därför att vi hade en Halloweenfest en gång. För typ några år sedan och sen har hon fått stå kvar så här, vi hade en spökrunda. Vet du, jag hade varit livrädd att vara i det här huset själv. Ja. Tänk dig kvällen, man går runt och inte vet riktigt och det är dockor och det är peruker. Och... Där är någon som tittar ner där. Men gud, fina docka. Men fy! Det är ju som The Grudge, alltså hon har ju också det där håret. Ja, så har vi riktigt stökigt. Och har du lagt henne där? Ja, men det är också på en Halloweenfest. Vi har inte städat. Det här är bara kläder som jag hade, eller som vi har i vår show. Typ om vi ska göra Carola eller fångad av en stormvind. Okay. Alltså, vi har liksom mycket så här karaktärskläder som inte är liksom så mycket fin. Utan mer bara roliga liksom buskiskläder. Så här är alltså underkläder och... Kom in. Strumpbyxor. Vad har liksom Elektra för BH-storlek? Har hon någon specifik eller? Nej, jag kan välja lite. Jaha. Men jag brukar gilla typ den här storleken. Vad kan det vara? Den är ganska bra. Och jag behöver liksom inte ens fylla. Nej, för det här är... Den är ju redan fylld. Här har vi en 85B. Ja. Mm, det är lite... Oj, 85, det är lite liten. Ja, men var inte lite liten? Jag tycker inte Elektra... om hon har... Nej, hon har inte större. Nej, det är lite fashionable. Ja. Men det finns ju... Undrar vad de är här, tror jag. Om man vill ha större byst så kan man lösa det enkelt. Oj, ja. Då där kan är man bröst. Välja om man vill ha det här. Då är man där. Men gud, här är en manskropp. Ja, det är en manskropp också. Man men gud, sixpack kan man lätt liksom. Och de här kan man ha. Oj, jävlar vad tung. Sätter man på sig de här då? Man sätter på det som en tröja. Undrar hur mycket de här väger. Ja, de är... Och de är så obehagligt verkliga. De har så obehagligt verkliga bröstvårtor. Ja. Det är liksom en hel, där är ett liksom
Klär man på sig den där nyckelben och allting. Ja. Sen så är det stretchig. Wow. Men jag tittar att de här sitter lite nära varandra. Ja, det gör de. Man vill liksom de är lite felgjorda de där. Ja, så jag har inte använt den kirurgen var inte. Men nej. Du, när har du någonsin de här? Nej, det är också gamla paljetter kvar. Ja, det är det ju. De här är ju också då såklart. Stora hållor. Givetvis på Bushkas visst det här. Jag har använt dem en gång i Drag Race för att det var kul liksom min karaktär. Men nej, det där är inte det. Men hur ofta har du såna här grejer? Och när har du haft den där manskroppen? Nej, men den här hade vi i vår senaste show när vi spelade han som vann Finlands bidrag, du vet. Han visar ju hela sin bringa. Ja, ja, ja. Och då liksom har vi ju så mycket korsett och så över. Vi hinner inte ta av det. Så då hade vi den här som en... Ja. Det är ganska bra. Färg. Lite grå i färgen. Ja, lite. Annars hade jag kunnat tänka mig att använda den. Jag får ta en liten spraytan på det här. Ja, precis. Ta mig inte. Vad är det? Prutta mindre. Pruttstopp. Är det? Det är något information från Läkemedelsverket. Läkemedelsbehandling för schizofreni. Behandlingsrekommendation. Vad är det för hopplock du har satt ihop här? Ja. Det här är ju underskattat. Det måste alla drag queens ha. Ja, såklart. Och alla människor i hela världen. Tänk ja. För, alltså just också efter smink och sånt ja. Där. Ja, nej det är varför underbart. Är det, varför har inte folk nej, jag vet inte. Nej, jag har gjort sådana här fina. Ja, jag har jättemånga. Men gud, vad är det här? Ständer. Ja, den var helt brun. Fan. Vad har hänt med den här? Stoppar man in den här då i munnen? Ja, alltså jag hade inte rekommenderat. Du hade inte rekommenderat mig att göra det. Jag lägger tillbaka den där. Ja. Här har vita gaddar. Undrar om det är min, alltså kanske passar mig. Nej, de har inte en sån. Man gör dem utifrån sig själv. Ja, okej. Något nummer, jag fastnar inte nu. Något nummer med någon som har vita tänder kanske. Vad har man liksom för underkläder? Det kan se naket ut när man gör drag, men det är allt annat än naket. Jag har ju... Fyra par sådana här. Och jag vet inte hur många denim dessa är, men du ser ju hur täckande det täcker. För jag rakar inte benen. Nej, okej. Okay. Så att jag har så det är det här vi ser? Ja. Och sen över det så har jag lite glansigare för att det ska bli lite glossy. Ja. Och sen har jag nätisar. Men du har aldrig kört dina alltså egna ben? Nej, makna. Nej, aldrig. Sen bygger man ju ut höfterna. Det ser väldigt stort ut, men det är därför man kan få liksom en... Shit, alltså det måste vara en hel... Alltså innan du har fått på dig alla de här grejerna. Det tar ju minst en kvart att ta på allt. Och sen detta, få liksom. Av liksom. Indragande trosor och så, så att man gömmer vad som ska gömmas. Ja. Såna där specialare som man drar in liksom. Okej. Okay. Ja, en del använder tejp. Och tejpa fast. Ja. Juvelerna. Jag älskar det. Men vad är det här liksom? Är det här bikini eller vad är det här? Nej, det är trosor eller? Trosor. Men hur blir det här? Nej, men de här jag ser att det är faktiskt rekvisita. Det är inte något jag har. Det är inget att våra själv. Det är en gammal fläder. Så liksom fast. Nej, men de här har jag haft i något nummer där man... Hon tar av sig trosorna. Och så har de... Men här sitter du också. Ja, just det. Tjena. Jag har gjort ett buktalande om många gånger. Kan du buktala? Nej, det är det som är roligt. Att jag inte kan. Så att jag har gjort ett sånt här nummer. Det ska finnas en pinne också som man håller till den här. Ja. Hejsan! Vilken bra buktalare. Ja. Men det kände du, det var... Ja, jag kände att det var något jag skulle satsa på. Nej, men det var ett nummer som var en parodi på en buktalerska som inte kunde buktala sig. Det var väldigt roligt. Ja. Oj, jag är helt tagen. Så, vi. Alltså det är liksom vart man än går så är det något nytt. Man vet aldrig. Nej, Det kan hända lite vad som helst. Wow! Vad har vi i hela den här? I det här skåpet så är egentligen allt som man använder daglig basis. Mm. Så här. Mm. Och då är det så att Johnnys hylla är här. Ah, okej. Okay. Och sen är det... Och så resten är ditt? Ja. Mm. Så han har en deo, en tandkräm, men han har en Sunside Bronzing Gel här. Han använder två sminkprodukter väldigt sällan. Mm. Och det är den, och sen är det den.
Kolla här så flitigt han använder den. Oj. Eller ja. Ja. Och så lite concealer och lite bronzer. Ja. Ja. Och så gör han det. Det liksom funkar bara för honom. Mm. Han sminkar sig inte så mycket till vardags. Nej. Nej. Jag har ju en helt sminkhylla. Alltså jag har ju mitt smink där borta. Ja, men jag tycker ändå att det är en schysst fördelning. Mm. Liksom. Han får ju ha sin tandkräm här. Och parfymerna delar vi på lite och hakkläder använder vi båda så. Så att, men det syns ju att du jobbar med det här, känns det som. Ja, mm. Yeah, va, kan du visa lite din hudvårdsrutin? Den varierar ganska mycket, men ja, nej men absolut. Försök att vara duktig med att använda ett S. Eller vad vill man börja? Rengör man först kanske? Ah. Ja, gör man kanske. Rengöring. Jag tycker det är ganska tråkigt med rengöring. Tycker du det är kul? Nej, vem tycker det? Nej. Eller vissa kanske tycker att det är kul att se att det försvinner. Som en ritual. Men jag tycker det är jobbigt. Den här delen av videon är ett samarbete och jag ska nu visa er en härlig, återfuktande och glowy rutin. För att, som säkert många av er också känner, så är huden ganska torr och den slår gärna bak ut just nu för att det är torrt ute och kallt och sen så går man in till värmen. Och nu behöver vi ju en härlig rutin när våren är framför oss. Så häng med nu så ska vi gå igenom steg för steg. Och först ut så börjar vi med rengöring. Och den här oljerengöringen börjar jag med som steg 1 på kvällen. För att den löser upp SPF, smink och så vidare. Och sen går jag vidare till den här. Den här har tjock konsistens. Den löddrar massor. Den verkligen löser upp och rengör huden. Milt exfolierande men torkar inte ut. Och för er som följer mig så vet ni hur mycket jag älskar eye patches. Och de här är så återfuktande, dämpar svullnad. Så jag lägger på dem ofta så här på morgonen och sen låter jag dem sitta medan jag tar serum. Och det här serumet, hörni, det är fullt med niacinamid och återfuktande egenskaper. Drar ihop porerna så att du får verkligen sånt glow och det ger ansiktet ett lyft. Det är verkligen det perfekta serumet om man har lite förstorade porer för att den just drar ihop det så mycket. Perfekt typ på min kille som inte använder så mycket krämer, för man ser sån skillnad när man har använt den här. Och sen avslutar jag med en återfuktande kräm som också den ger glow. Den här ser man verkligen här på slutet när jag använder den, hur den jämnar ut huden och bara ger en sån där naturlig härlig lyster. Och alla produkter finns länkad här under videon. Jag bara vet att man måste ha en bra rengöring och Sensai är kända för sina rengöringar. Så att, ja, så att, och de är jättefina och den doftar gott. Man använder den här också när du har haft drag? Nej, då har jag faktiskt riktigt smör, höll jag på att säga. Jag har Sensai's balm och sen har jag den här då, faktiskt. Som jag har använt väldigt flitigt. Alltså, såklart. Kolla snart slut. Yeah. Kolla verkligen. Men där ligger ju hela dragsminket där i. Rengöring, så det här är min Robin-rengöring typ, for now. Sen så nästa vecka så kan jag göra något annat. Ja, då testar du något annat. Ja, men så. Jag brukar faktiskt göra slut på grejer för att jag tycker det är viktigt. Mm. Sen försöker jag använda Essence. Mm. Jag tycker att det är lite... Det är mitt bästa steg. Jag vet, du älskar den här. Ja. Jag älskar den här också. Är det? Den älskar inte jag. Jag tycker att den är för rinnig. Ja, men den där älskar jag mer. Den älskar jag mer. Men det är mitt bästa steg för att klappa in det här och det blir så moisigt. Ja. Jag tycker det gör jättestor skillnad. Ja, det gör det kanske. Jag vill bara på sitt serum. Jag är en serum. Och jag älskar serum. Det är inte jag däremot. Inte? Nej. Det är mitt bästa. Och det är också för laga. Eller bioeffekt. Ja. Väl använda, snart slut. Okej, det här gillar du. Vad gör de här då? Bioeffekt. Den här lilla duon faktiskt har ett ögonserum och ett ansiktsserum. Men jag har faktiskt lite mariga problem runt ögonen. Kan få svullnader nästan som sprickor på ögonlocken och sådär. Jag vet inte varför. Om det har med dragmakeupen att göra. Det går i perioder. Mm. Men det enda som faktiskt hjälper är bioeffekt. Okay. Det är ju det här EGF. Är liksom så otroligt läkande. Mm. Som många säger, eller vad jag har hört, är att bioeffekt funkar okej och funkar bra om man har en stabil och liksom bra hud. Mm. Men har man problemhud så är det liksom en riktig hero. Det är då man känner det. Ja, har jag förstått det som. Liksom de som har rosacea och som har liksom riktigt flagg i hud eller vad det kan vara. Så det funkar jättebra på ögonen. Så det här är alltså, det får aldrig liksom det får inte ta slut. Nej. Nej, och får inte försvinna. Men det håller verkligen på att ta slut. Ja, Det ser jag. Det får nog... införskaffa mer. Nej men ett bra rikt serum. Jag gillar inte serum som är för vattniga. Tycker den här Global Repair tycker jag är väldigt härlig. Alltså den är nästan lite oljig liksom. Väldigt sådär. Ja, det är den.
Så den har jag använt väl. Så nu är det den som är liksom... Finns det någonting som krockar med när du ska på med drag... sminket? Ja. Är det viktigt vad man har under? Där skulle jag aldrig ta ett essence exempel. Nej. För att jag upplever att... Jag upplever inte det att när du sminkar av det och har haft liksom alla att det liksom något glider av lättare. Så vad menar? Ja, men kanske lite. Ja. Mm. Och jag är rädd att jag faktiskt inte provat. Men när jag gör drag, då tar jag bara en rik fuktkräm och sen så primer typ. Just nu så älskar jag den här. Väldigt, väldigt trevlig. Mm. Det brukar faktiskt bli Peter Thomas Roth eller Filagas dag- och nattkrämer som jag ofta går tillbaka till. Ja. Jag har nog använt alltså just Time Filler som är faktiskt slut just nu. Mm. Den har jag nog använt, alltså jag vet inte hur många burkar. Det var det första lite mer premium liksom hudvarumärket som jag gick och köpte på Kix. Mm. Så. Annars var det så här apotek. Så när började du, du sa att det var typ för 7 år sedan som du blev mer intresserad av hudvård. Och typ då så gick jag till Kix och så här bad om hjälp. Och, men innan och dess var det bara två lag? Nej, två lag vatten har ju inte varit sådär. Nej. Men då har jag nu haft lite så, ja men kanske Niveas liksom. Ja. Eller, jag jobbade ju på det här stället som sålde med teatersmink och så. Så hade de lite så bashudvård liksom. Så här, fuktkräm, nattkräm så här. Ja. Som inte var så dyrt och som liksom... Mm. Man fick för ett bra pris och då hade jag bara för att man skulle liksom. Mm. Men intressen när jag började se resultat och mycket så här, fick höra och läste lite mer och så blev jag lite mer intresserad. Jag kan inte jättemycket ska jag vilja inte påstå, men jag tycker att det är kul att hålla på med det. Hur mycket lägger du masker? Jag tänker det måste ändå vara viktigt eller? Efter... Drag. Ja, efter drag är oftast sena nätter, så då blir det oftast inte, men nej. Då älskar man ju övernattenmasker. Mina två favoriter är faktiskt från Sensai också. Nu ska vi se, den och den här. Alltså det här är min favorit. Älskar. Mm. Så den kan jag ju lägga ovanpå nattkrämen så blir det ju... Exakt. Men du, har du testat mycket från det här? Nej, nej. Precis börjat testa. Och den här har jag precis börjat att använda. Nice, vad tycker du? Det känns skitnice. Mm. Det är ju som en... Man vet vad det luktar? Återfuktande... Eller vad, tänker du inte på något speciellt? Jo. Jag tänker på mint och shot. Jaha. Så ibland mår jag lite dåligt också när jag spray. Jag älskar den. Oj, men det är lite mint. Du... Lite sprit. Att du blir lite packad. Typ. Alltså, alltså lite. Känna smaken. Men det, ja, men det är den är ju lite mintig liksom. Ja. Men man vaknar till liv. Ja, det kan bli. Men du känner det. Ja. Jag tänker på Thailand. Vi har varit mycket i Thailand och Asien när man får massa massage. Då kanske det är lite sån mycket sånt. Ja, precis. Liksom. Nej, men Kundalini tycker jag känns jätteintressant. Det ska ju liksom lanseras lite större i Sverige nu, vilket jag tycker jag känns. Jag såg att jag börjar komma lite på Lyk och Bergenhead och lite sådär. Ja. Så, men, ja. Jag har köpt dem i Frankrike sedan jag var kanske 17. Ja, coolt. Ja, typ den där. Ja. Lite masker. Lite masker. Ja. Nej, så det är det. Ögonkräm alltid. Men nu är det faktiskt, jag vågar inte använda gamla favoriten, Time Filler, ögonkräm. Utan det blir typ bara bioeffekt. Speciellt nu när du är innan känslig. Mello också. Ja, just det. Jag vågar tänka så, oj, kom nu en kräk, det är härligt nu. Ja, ja. Nej, men man vill liksom inte riskera att man får något utslag. Och då vet jag att det funkar, så använder vi det. Men tänker du nu då någonting inför Mello att det blir nästan som ett bröllop, tänker jag. Ja. Att man preppar lite inför. Verkligen. Och du frågar in om jag maskar mycket. Nej, inte så. Men jag älskar att bada. Mm. Och när jag badar så försöker jag alltid använda patches och typ någon mask. Mm. Den här, har du sett den? Kryomask. Ja! En kylande. Jag älskar den. Ja, alltså. Den är trevlig. Där kan vi snacka wake me up. Ja. Mm. Så den har jag faktiskt haft mycket så här i badet. Mm. Det tycker jag är ett perfekt tillfälle. För jag gillar liksom inte att gå och maska och sen sätta mig i soffan. Och sen behöva gå in här igen och tvätta av mig. Då ligger du där och ja, då är jag där. Badar lite. Ja, precis. Men eye patches, när du är lite känslig under ögonen. Mm. Har du upplevt att några är bättre än andra? Ja, men de enda jag har vågat ha nu. Jag har några olika. Men det är de här Water Drench. Just det. Där har vi dem, heter de. Ja. Det tycker jag har funkat, för det är bara fukt känns det som. Det blir liksom inte alls att det känns inte som att det svider eller någonting. Så det är... Vad har du mer här inne? Är det något tandkräm särskilt? Det är en hus. Hundtandkräm. Ja. Vill du testa? Det är inte samma ställe. Smaka lite. Ja. Råkar du ta ibland och lite nej, fel? Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Nej. Hur gör du med ditt hår här då? Ja.
Den här? Det är den. Du är så enkel. Ja, och kanske lite hårspray. Du är enkel liksom till vardags. Ja, den här kanske. Jo, men då är snart slut, ja. Ja, det är typ det du har kört. Alltså jag borde ju föda och fixa dona kanske. Men du håller ju på med det. Ja. Det får väl vara någon mått där. Men Deo verkar du ju gilla. För du har ju x antal av de här. Ja, men det står fler där. Oj, där är fler. Ja, men det är sånt när man är på ICA så köper man. Och jag skulle ju alla... Oj, den har jag använt alla också lite. Är det black and white som är favor? Nej, den gillar jag inte. Alltså... Men nej, det är Rexona där uppe. Nej, det är Ionis. Jag kan inte ha Rexona, för det luktar svett efter 10 minuter. Okej. Okay. Är inte det konstigt? Så Nivea, det är så jag kan bara ha Nivea, men... Ja. Och det är också så här, det här har jag samma relation till som att köpa toalettpapper. Ja. Ja, så jag tycker att liksom, det här är bara något som man ska ha. Ja, du bara jag skulle aldrig köpa en Deo för 100 kronor till exempel. Har du gjort det? Ja. Är det sant? Ja, en term kostar väl nästan 200 kronor. 200 kronor från Deo? Ja, 180 kronor. Du ska bara ha den armhålan. Men den är ju så god. Men jag tycker inte de här funkar. Eller kanske män. Ja, testa dem. Det tror jag. Alltså det. Du, hur mycket gör du själv då? Det kan jag göra i mellanrum också. På kroppen också? Ja. Det är bara att Johnny kräker. Av doften. På riktigt? Alltså han tycker att det är det äckligaste. Ja, det är som att jag har badat i bajs. Alltså han tycker att det är så räligt. Så att jag... Alltså, jag ska du säga. Får inte. Nej men jag brukar, när jag är ute och reser. På ett hotell så passar jag på att. Och så kommer jag hem och... Kladdar ner den där sängen också. Ja precis. Ja. Och vad fräscht det ser ut säger han när jag kommer hem. Jag bara ja. Jag ska bara säga att jag luktar igår kväll. Men nej så att det är... Men den här är ju skitbra. Några droppar i dagen, i nattkrämen så vaknar man. Exakt, men då luktar man ju inte. Jo. Eller tycker han det? Alltså han tycker det. Han är så känslig. Ja. Vad och kör du den där på kroppen? Kroppen tycker jag är trevlig. Aldrig testat. Men det är, nej för de här kommer ju typ i olika undertoner. Yes, eller någonting, fyra olika. Och så kan man göra så här. Olive precis. Och det är egentligen, jag har ju fuskat. Alltså man skulle fylla i typ så här hur du är. Du bara ville va? Men jag bara såhär, jag är ganska brun av mig så jag behöver nog den här. Men jag är ju inte det. Jag är ju jätterosa egentligen. One hour jag fått... express. Är blir man såhär då? Nej, det här är brunkräm. Nej men det är sån... Typiskt elektra och brunkräm Jag älskar brunkräm, det bästa jag vet. Men du, vad är egentligen en brunkräm? Är det här typ en brunkräm? Det är det egentligen, är det det? Är det typ? En brungel. Men jag har krämer i min sminklåda som är för kroppen. Alltså smink för kroppen. Det tycker jag är bra för att få en snabb tan. Och annars är det One Hour Express. Annars tycker jag den, fast jag har den här över natten. Ja, det måste du sluta med när han blir så äcklad. Jag vet. Du, vad är favoritdoften här då? Wow, det är mycket parfymer. Mycket, fast min favorit är nu där. Jag gillar ju Sarkos dofter väldigt mycket. De har ju 4 stycken olika där. Här ja, men gud den här var så söt. Det är som gullig, det är den nya. Va? Lilla barnen. Den är kul. Lite sköj. Jobbar, har ni, jo ni har dofter också ju, ganska mycket. På precis, jobbet. Mycket av det man ser här. Men också så, har intresse och jag köper liksom Jo Malone. Inte vårt, Tack Buddy Parma, inte vårt och sådär. Så jag tycker det är kul. Men Sarkos dofter är ju så fina. Det är en favorit. Och det är något speciellt med de här, eller hur? Ja. Det är någonting med... Det är ju inte vanliga doftnoter i dessa, utan de är uppbyggda liksom syntetiskt molekyler. Just det. Och sen anpassar de sig precis som alla dofter. Så de förändras inte lika mycket, eller hur? Nej, men också att de... Det kan vara att man liksom har tagit på och så känner man typ inget alls. Och sen så kanske man... Så är det väl med alla egentligen parfymer. Mm. Men de här är egentligen speciellt för att i olika tider på dygnet, i olika liksom... Hur man är i kroppen. Ja, att det tar, alltså att det förändras lite. Ja, precis. Mm. Och, och det är faktiskt de här dofterna som, låter kanske så, men som folk liksom frågar. Alltså, oj, vad har du för doft? Det doftar jätte. Vilken av dem är liksom din absoluta favorit? Det är nu denna. Är den här? 2-3-4-3-8 molekyl. Var så här den är uppbyggd. Oj, god. Väldigt unisex dofter då, ja, eller? Ja, men det är det. Och så. Sen tycker jag det är kul med liksom lite... Jag tycker det är kul med lite häftigare dofter också som är lite varmare. Eller lite tyngre. Så. Ja, men jag... Men återigen där så har jag en man som tycker om det fräscha. Ja. Inte för tungt sådär. Och så att det, jag brukar säga om jag ska också iväg och jobba. Då tar jag vänt eller så tar jag sånt. Eller om vi ska iväg så bara så innan vi går så tar jag så här. Och sen så försvinner det lite. Han bara, oj, men sen är han så rolig. Sen så kan jag säga...
när man kommer hem och så har man tagit någon sån riktigt tung sådär. Mm. Så kommer man hem och så bara, åh, det doftar ändå rätt så gott. Va? Så, jag bara, ja, så är det liksom något riktigt, men då har det lagt sig. Ja, jag klarar inte av den här första. Nej, precis. Men okej, okay. Är det sminket där då? Här är lite smink. Ah, Robin smink då. Robin smink, för här är lite... Brungrön. Och lite stökigt här också, så det får ni... Ja. Men typ så här. Ja, okej. Och vad är go-to? Vad tar du en everyday liksom? Det beror på vad jag får på för humör. Nej, men så här. Den älskar jag. Mm. Skin Edition Velvet, den matta varianten. Jag har ju originalet också. Mm. Men den här, och det är nu för att jag gör mycket... Man syns kanske mycket i Så den där gillar du då för att... Ja, men typ om du gör såna här grejer? Eller? Ja, och så här, spelar in kanske utbildningsfilmer eller ska göra någon, liksom någon samarbete. Alltså sådär, den är snygg i bild helt enkelt. Så den har jag ganska... Men sen älskar jag ju såhär tunna varianter också. Light Luminous också. Det är brunkräm. Så, det är Nej, men detta är foundation. Brunkräm ska jag visa dig här. Här har vi olika. Då har vi den. Du, älskar den. Nej, men alltså... Alltså på benen. Jag vet. Ja, eller så på kroppen också. Hela kroppen. Och den, och sen så... De har gömt den där. Ja, men det är min brunkrämshylla. Ja. Och så de här. Det här... Där har vi brunkräm. Det är ju inte brunt än så. Jo, den här är ju gradual tan, så det blir brunt än så. Men den är ju färgad från början. Just det. Så man får direkt liksom resultat, smink för kroppen. Men att det liksom, man kan bygga upp en färg. Mm. Men de här två är ju, det är ju brunkräm. Helt otroliga. Det är Vilken brunkräm. Är din favorit? Den här sitter bäst och ger mest färg. Mm. Men den här har fint lyster. Ja, det har. Och det tycker jag är synd, att för den här är helt matt. Ja. De här finns ju i lite glittriga glossier. Men den är inte trevlig. Men de är inte lika bra. Nej. Så att de här, jag kan tänka att jag ska blanda dem till mello. För att det är precis som, jag tycker den här, den sitter så bra och mycket. Yeah. Den här blir lite mer light och blurry liksom. Testa blanda dem. Det ska jag. Så det. Sen är jag, förespråkar jag ju, jag tycker att det är för mycket folk, det är för mycket rädsla för pudor i vårt land. Och det försöker jag liksom hela tiden att ta bort. Mm. Så jag tycker om pudor. För jag tycker att man kan ändå pudra sitt face utan att det blir helt matt. Matt och kakigt liksom. Så jag har alltid liksom, ja men typ det här. Mm. Jag har nyligen testat Charlotte. Ja. Tyckte att det var helt okej och inte sådär jätte... men det är bra, ett par pudor liksom. Mm. Men så har jag ett kompakt variant och den här gamla. Oj, vad är det här? Det borde vara den här, deras första produkt. Mm. Rice powder som har funnits i 100 år, som är lite såhär peach-rosa. Det ser fint. Ja, men så det är lite så. Uh-huh. Sen använder jag alltid bryngel. Är det genomskinlig då eller? Ja. Du behöver inte färga brynen eller? Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej. Och typ antingen den concealer som Johnny har, eller så har jag också testat den här som är också så lite peach. Vad är det här? Jobbar inte du med? Ja, men jag tar lite så bara snabbt. Okej, du är lite mer så själv, eller? Gud, ja. 100%. För jag tänker när du jobbar, då kanske du är lite mer... Nej, då kanske jag inte är. Klara, ligger någon hårstrån här? Nej, gud nej. Hur ofta tvättar du dina egna grejer? Försök att tvätta en gång i... För jag tänker i ditt jobb måste du vara jättelärd, att du måste ju tvätta hela tiden. Jag tvättar efter jobbet, så tvättar jag efter varje jobb. Alltså då står jag liksom i sömnen typ och gör det. Mina egna kanske en och varannan vecka. Ja. Men draggrejerna, måste du tvätta de ofta? De tvättar jag ofta. Kanske vartannat gig. Ja. För de blir så himla liksom, knallblå ögonskugga och du vet sådär. Och jättekladdig med allt. Ja. Så och sen har du lite setting spray. Lite setting spray. Gör den här? Ja. Alltså, helt okej. Okay. Det är också som med setting spray, så jag säger ja, det var bra. Mm. Jag tycker det är bättre att man liksom bara... Jag älskar setting spray. Ja. Men jag tycker det mojsar ut liksom. Ja. Är allt det här bryn? Nej, lite concealer och lite bryn och sånt där. Men fransarna gör inget. Du har väldigt långa fransar. Ja. Jag hade det för. Den här tycker jag är så trevlig. Det är en serummaskara. Och den är light, alltså ljus karamell transparent. Wow. Så att det blir bara wet look med pyttelite färg. Jättefin. Gullig, va? Ja, gullig. Den där kan man tänka sig till vardags. Ja, eller hur? Det blir liksom bara... Ja, litet, det blir lite så bara... Lite tintet liksom. Snyggt! Så det är ganska bra killmaskara. Ja. SOS Lashes Serum. Ah. Mm.
Very nice. Inte dumt, inte dumt. Karens har ju fina bronzing pudor. Ah, vad tycker du om här? Jo, men den gillar jag faktiskt. Det gör jag. Jag gillar en, då att vara glowy eller lite mer matt. Det är ju just det att jag märker på mig själv. Ser inget bra. Jag märker på mig själv att jag egentligen trivs inte när jag är för glowy. Nej. För att jag tycker att jag blir så kladdig ut bara. Och på bild också sådär så det är som att jag liksom har kräm i hela ansiktet. Så att då tar jag ändå liksom och pudrar. Ja, precis. Men det är ändå något, alltså det är nice med liksom lätta glowiga produkter. Ja. Det känns ju fräscht liksom. Mm, så en mix av det. Alltså egentligen tycker jag. Vad är det mer i skåpet? Ska vi titta då verkligen? Ja. Är det vad här? Nej, jag vet inte. Alltså tänk så här det legat. Då får vi se något. Här är skoj. Här är allt i allo. Låt det blandat. Med naglar och lite sasaj och lite... Ja, sasaj. Ja, ja där, en sol. Ja, SPF, är du duktig med det? Nej. Här har jag också SPF ju. Ja. Men det är inte din starka sida. Nej, på sommaren har jag det. Ja. Så. Och här har vi en sån här. Ja, det är tejp. Varför har man... Är det ett djur? Jag vet inte. Sån där brukar jag ha fast när han har liksom skadat. Ja, ja. Varför har jag den här? Jag vet inte vad det är. Nagellacksremover. Lite rakkött av fräsor. Mm, extra tandborste. Ja, lite sånt. Sen har vi... Oj. Ja, lite travel. Ja, lite necessärer och lite brunt ansiolapplikator. Det är ju bara Johnnys gamla tandborste. Såna här har vi överallt. Ja, det är... Någon bettskön eller något? Ja, nej, men jag blekte tänderna nyligen så fick man en sån till. Mm. Ja, så tror jag att den är lite... Här var lite för nere necessär och lite no hair proof. Just det där är sån man tar bort hår va? Ja, ja. Kolla bilden. Oh men gud. Little sexy boy. Ja, han bara så här kan man ha den. Här kan man ha den. Mm. Här kan man dra ner och ta den, tänkte han. Vad är det här då? Är det en färg? Hårfärg. Permanent hårfärg. Ja. Very light blond ash. Det är ju så en nyansering typ. Ja. 9-1. Just det. Var, vem har djuren? Jag vet inte, nej. Jo, jag hade ju slingor för ett år sedan. Ganska ljusa, mycket ljusa slingor. Då tog du kanske och nyanserade det lite. Så gjorde jag nog det ibland. Jag blandade med den här kanske. Nej, ja. Active men hair. Ja. Du är inte så organiserad här, eller? Nej, nej. Alltså, men det här är sånt bra att ha, tänker jag. Det är bra. Det är bra att ha. Synes. Är det sån du är? Ja. Mm. En hård. Ja, man försöker liksom att slänga. Och jag tycker det kan vara bra att ha grejer. Ja. Man vet aldrig. Man vet aldrig. Men du, här är duschen då? Ja. Eller i badet? I badet. Vad använder vi här? Den ska vi. Vad är det? Kroppen eller? Ja. Och den behöver vi då också. Cleansing oil. Precis. Och det här. Lyxduschen. Är lyxdusch. Jag brukar titta med på fredagar. Den här? Ja. Wow. Då känner man sig lyxig när man duschar. Shower cream. Men det här då? BOBD. Ja. Shampoo och balsam. Det har vi det. Ja, det är ju för extensions, men det funkar ju för egna håret också. Jag tycker det är rätt bra för egna håret också. Jag tror att jag fick dem nu till min peruk. Ja, så kan det vara. Eller så har jag köpt, ja. Nej. Och, shamposport, Galaxian. Ja. Vad har vi här? Ja, jag tror man ska ha det i hårbotten för att få bra hår. Ah, ja. Hair Activator Formula. Ja. Och sen har jag lite problem med min hårbotten. Okay. Så den sved ju något kopiöst. Okej, det var inte bra för den. Alltså den sved så mycket så att jag fick liksom... Men har du så att du behöver använda den här typ? Exakt. Mm. Ja, alltså min kille har ju en sån hårbotten. Ja. Han behöver också använda den här. Ja. Och sen så tar han Decubal, den röda tuben. Och tar det i hårbotten. Som det finns en sån. Ja, men då har man i den i typ 5 minuter och så sköljer du den. Och då har det blivit helt mjukt och tagit bort liksom allt torrt och så. För det kan i vissa perioder och jag märker att det kan vara lite stress och sånt där. Alltså, röda liksom så nästan. Aj. Och så bara flagga och ha svarta kläder. Men har bara... du inte sånt serum i hårbotten? Återfuktande serum? Nej. Det borde du ju ha. Ja.
Det ska du införskaffa. Men det var det jag trodde typ att tänka. Ja, ah, nej. Det där är något som stimulerar tillväxten. Aha. Och sen så tar du då lite exfoliator. Yes, det här är min favoritskrubb faktiskt. Är det det? Clarins. Har du doftat på den? Nej. Godis. Va? Det är så nice. Jag älskar skrubba i duschen också. För det är verkligen godis. Mm, så nice. Vad olikt Clarins att ha godisdoft. Mm. Den här, vad tycker du om den? Den är stark. Ja, den är ganska stark. Ah. Så att jag har den, men den åker faktiskt lite mer ner på kroppen än ansiktet ibland. För jag tycker att det är ganska stora korn i den. Ja. Mm. Och sen har alltså Clarins shampoo. Ja. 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 Jag tror att, nej, jag vet inte om det finns i Sverige längre. Nej. Den är lite gammal. Ja, den är så gammal. Eller nej. Alltså jag... Stressad. Nej, ja. Jag har fått den någonstans. Ja, någonstans ifrån någon gång. Det här är ju vårt sista segment. Mm. Du väljer tre favoriter och jag tog tre favoriter jag hittade. Mm. Mm. Du får börja. Ja, nej men då måste jag säga den här. Ja. EGF-serumet. Mm. Effekt. Räddare än nöden för mina ögon och... Nej men när man har så. Också sådär faktiskt hårbotten lite. Ja. Om det kan vara något sånt där att man... Just det, liksom, som ligger ganska nära. Jag har faktiskt haft lite så också. Tycker att det har funkat. Mm. Så ja... Det är bara droppar som jag verkligen... Ja. Mm. Men man behöver bara ta lite av den. Och ja, så. Precis. Den är väldigt trygg. Mm. Och sen... Sen så... Sarko. Ja. Det är lite signaturdoft liksom. Mm. Jag kan faktiskt ha den som, som Elektra också. Jaha. Mm. Just det, vad är Elektra annars för doft? Annonsör. Ja, alltså Le Couvent Tinaré. Okay. Det är ju en Elektra-doft. Mm. Men också typ någon sån Versace Bright Crystal. Ja, någon sån svulstig liksom. Mm. Såklart. Mm. Men den här funkar ju egentligen till allt. Ja. Mm. Och sen så då förstockar jag i puder. Mm. Så det har du med dig. Ja. Mm. Mm. Jag då hittade ju mitt absoluta, en favorit essence från Filorga. Mm. Den är lite tjockare. Exakt. Så den lägger sig, jag gillar det väldigt mycket, men jag fattar vad du menar under fetare smink. Ja. Då skulle jag nog inte heller ha det. Nej, och precis. Och det är kanske därför jag gillar det essence bättre än det andra. Mm. För det här blir lite serumlikt. Exakt, det blir lite serumlikt. Mm. Och sen då, hur uttalade man det här? Caudalie. Caudalie, man säger så. Ja. Även på franska. Det vet jag inte. Nej. Jag har alltid undrat. Ja. Caudalie, ja. Ja. Den här är ju riktigt, riktigt trevlig. Om man vill att det ska lukta mintu. När man sprayar ansiktet. Alltså. Ha en fest. Ja, ja, om man vill ha en fest i fejan. Mm. Och sen så älskar jag ju Sensai's bronzing gel. Den här använder jag, ja den här är copper bronze, jag brukar använda amber bronze, tror jag. Mm. Bara som bronzer, eller när man inte har smink. Mm. Mm. Den är väldigt fin. Väldigt, väldigt fin. Mm. Men du, tack snälla att vi fick komma hem till ditt hem. Själv, och ditt zoo, med alla vovarna och alla djuren. Mm. Och lycka till nu i Mello, för tack, det är ju nästa helg. Åh, oh, herregud. Ja. Här är min gej. Då jäklar är det igång. Ja. Så då får ni inte missa att kolla på det. Och tack snälla för att ni har kollat på det här avsnittet. Så ses vi snart igen. Tack så mycket. Hejdå. Hej. Du kommer fastna i det. Kommer jag fastna? Ah! Nej, jag är helt fast. Vi måste ta av mig. Men det är bra, det är så. Oj, nej men nu blev det.